7. Ange hur många lösningar i ekvationen tangens 2V lika med 0,7 har i intervallet 0-360 grader. Ja, jag ritade det i GeoGebra bara också. Om vi släcker ner det där och tänder upp den så kan ni se här. Det här är funktionen, är den blåa, tangens 2V är den blåa. Och den röda är y lika med 0,7. Och så ser vi att det finns 4 stycken skärningspunkter mellan 0 och 360. Den femte, den kommer ju lite utanför här.